Eh, tack, Herr talman! Tack, ledamoten, för eh, frågorna, som var ett antal där på slutet! Ja, eh, självklart så ska Vi Vi ligger väldigt långt framme i den här omställningen som alla pratar om. Vi har ju bäddat för den i årtionden tack vare vår fantastiska energimix, som dock nu har varit på väg att monteras ned. Eh, när det gäller reduktionsplikten ser vi nu den här Skenande inflationen, vi ser faktiskt hur den glesbygd du talar om går på knäna. Småföretag, åkerierna, transportsektorn, lantbrukssektorn vanliga människor som måste ha bilen till jobbet de går på knäna. De går under. Hur kan ni ha missat det? Allt för att vi ska gå i bräschen och ha den mest offensiva reduktionsplikten i hela EU. Och ni vill ju dessutom... Fördubbla den ännu mer! Vi ligger på drygt 30 procent nu, ni vill upp till 60 procent. Vad skulle inte det göra för energipriserna eller för bränslepriserna? Ni fullkomligen knäcker landsbygden med den här politiken. Det finns många sektorer att fördela en utsläppsminskning på. Man behöver inte straffa ut just den här delen i dagsläget. lite kuriosa också. Den här inhemska produktionen den har vi inte idag, utan majoriteten av biodelen så att säga, i bränslet består av slakteriavfall från till exempel Australien. Det låter inte särskilt klimatvänligt i mina öron. Tack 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 så mycket. Tack, Anders Ådahl. Tack, Herr Talman, och tack, ledamoten för svaret. Häromdagen i Dagens Nyheter så hade de intervjuat Scanias vd Christian Levin. och Han säger så här. Industrin har inte råd med fega klimatpolitiker. Biobränslen måste gynnas och fossila bränslen straffas. Nu är det precis tvärtom. Industrin har inte råd med fega klimatpolitiker. Ska vi stötta en, en omställning av samhället, en grön omställning, så måste vi använda våra biobränslen. Vi kan ju inte gynna Fossila bränslen, hur kan det gynna landsbygden långsiktigt att vi inte använder skogens eh, grot, alltså grenar, och toppar och avverkningsrester? från skogen? Hur kan det inte gynna landsbygden? Det blir ju arbetstillfällen på landsbygden, och vi får dessutom en grön omställning och vi når våra klimatmål. Jag begriper inte hur ledamoten resonerar. Det är väldigt kortsiktigt att tänka sig att vi ska minska priset på, di på diesel och bensin. Men långsiktigt så missgynnar det ju landsbygdens folk. Hur resonerar ledamoten? Tack. Jessica Stegrud, du replik. Tack, Herr talman. Eh, tack ledamoten igen. Ja, om vi knäcker landsbygden, om vi knäcker åkerierna, om vi knäcker företagandet, om vi knäcker eh, lantbruket nu. Då spelar det ingen roll att vi om tio år kan producera biobränslen på det sätt du förespråkar. Det gör inte det. Vi är här och nu. Vi står inför en enorm kris. Nu är det det som gäller kortsiktigt. Och På tal om det här att vi inte har råd med vad uttryckte det, fega politiker, eller fega klimatsatsningar eller hur du nu uttryckte det. Alltså Risken med det här är att vi gör samma misstag som till exempel metanolen. Vi plöjer ner miljarder i någonting som aldrig någonsin blir lönsamt. Skattemiljard efter skattemiljard, och det slöseriet pågår fortfarande. Det här handlar om att se allting som en helhet. Det finns andra sektorer där vi säkert kan minska utsläppen för att kompensera. Vi måste vara realistiska, och det är sverigedemokratisk politik.